december. Blev alltså ytterligare ett VM-guld i innebandy för de svenska damerna. SVT Sport har varit i Göteborg och sökt sportens rötter och banbrytare. Och bland pionjärerna har vi träffat Karl-Åke Ahlqvist. Fundamental för svensk innebandy. Men innebandy, är det en sport? Ja, det är det verkligen. Det är just den sporten som är för bredden ungdomar. Man behöver inte vara idrottsfanatiker för att spela innebandy. Då måste man ha bollsinne. Man kan alltid vifta med klubban lite. Här har vi originalklubban. Och den blev bättre genom att jag promenerade på landet en gång. Och så hittade jag ett elrör. Och så det ska jag stoppa in i klubban. Och då blev det en helt annan stabilitet i klubban. Det är också de tidiga klubborna. Det var i slutet på 60-talet som den då 20-årige handbollsspelaren Karl-Åke Ahlqvist, innebandyns portalfigur, spred sporten. Jag hade fått ett paket av min bror som bodde i Holland. Och han hade sett det här i en holländsk butik. Och så tog han med de här klubborna till mig i Sverige. Och sa, det är någonting för dig, Kalle. Ja, så. Och så var jag med det till en klubba som är rätt så ser ut som en spaghetti och en boll med massa hål i. Ja, så han provade det, så han. Och då tog jag med det när jag tränade handboll. Och då såg jag hur de här killarna jagade den här bollen och slet. Och de tyckte helt enkelt var roligt. Och det var där jag fick min idé. Innebandy är en spegel av det svenska moderna samhället som uppstod på 50- och 60-talet. Alltså när miljonprogrammen uppkom så kom innebandyn också. Så innebandyn är från betongen, uppvuxen från betongen. Skolor och de nystartade fritidsgårdarna i förorten. Vaggor och viktiga festen för den unga sporten. Innebandy blev barnens och ungdomarnas idrott. Den här fritidsgården byggdes 1967, det var den första i Sverige, och här börjar man spela innebandy jättetidigt. Det var väldigt mycket spontan idrott här, och det var det som fick innebandyn att få ett sånt fast grepp om Sverige. Utvecklingen har varit explosionsartad här i Sverige. Snabba handledsskott, högt tempo, intensivt. Innebandy, den nya popsporten. Och förklaringen är framförallt den billiga materialet och den oerhörda lättheten att på en viss nivå lära sig det här. Som innebandyälskare så körde man bara på. Man startade saker, man startade damlag, herrlag, ungdomslag, kupper, startade tidningar, man gjorde matchprogram. Så det var det som var innebandyns styrkan under 80- och 90-talet. Att det var ungdomarna som fick sporten att lyfta. 1, 2, 3! Innebandy! I pionjärstaden Göteborg träffar vi ytterligare en banbrytare. Kristina Landgren Karestam, första kvinna att träna ett svenskt herrelitlag. Jag tror ju kanske inte att det var en skräll att det blev just på innebandy, med tanke på att det är en relativt ung idrott där både tjejer och killar startade ju faktiskt nästan samtidigt. Så att det var ju så att tjejer och killar körde, och där det fanns ett driv kanske av unga människor att ta plats på olika positioner. För den tidigare förbundskaptenen, unik ledare för både Sveriges damer och herrar, nu flicklagstränare i Pixbo, är innebandy ett svenskt fenomen. Det är ju Sverige som har kommit på sporten. Det är ju fantastiskt. Det är den svenska folksporten som många håller på med. Där man kan hålla på med det både på yttersta elitnivå till ungdomsnivå, till att man kan spela motionsinnebandy. Så det är absolut ett fenomen som är typiskt Sverige. Det är ju den största inomhuslagidrotten idag. Trots enorm framväxt och popularitet har innebandyn kämpat mot fördomar. Ibland kritiserad och baktalad som en andra rangens idrott.
Det är ju bara bullshit. Alltså, innebandy krävs ju otroligt mycket för att bli bra. Det är ju så otroligt många som spelar innebandy så att det där köper jag inte. Man garvar åt det och tänker, har ni inget bättre att komma med? Det finns många, många roliga aspekter på detta med innebandy. Att den tog så många från andra etablerade idrotter. Va? Och det var många som inte alls var glada på det. Väldigt, väldigt sura faktiskt. Och du kan ju tänka dig själv, en innebandyn där de grundas så får de 1000 lag. Alltså större än vad handboll, basketboll och volleyboll som inomhusboll var tillsammans. Vet du. Drygt 50 år efter Karl-Åke Ahlqvists premiärpresentation skjuter innebandy skott. Fritidsgårdarna och idrottshallarnas kämpar fortsätter generera framgång och tillväxt. De som upptäckte innebandyn för 20-30 år sedan har upptäckt padden idag. Padden är ju också där i början att bilda serier och kupper och hela den här biten. Så det kan ju vara samma personer som en gång upptäckte innebandyn och idag är paddelspelare. Ja, där hade det grävts i arkivet både när det gäller bilder och musik som vi hörde och såg. Just nu på